Vad är det? Tja, det är väl bra. Det ser inte så jävla bra ut. Fan, du dricker nu igen. Ja, ta en kall morgon och gå hemma från jobbet. Ja. Akan. Nej, inte jag heller. Det är så jävla jobbigt i skolan nu. Fan. Jobbigt. Hörde du? Ja, jag hade skitjobbigt ska du veta. Så då. Ja, jag kan inte snart med. Nej, det är tungt. Jag vill inte mer nu. Faktiskt. Men alltså, du måste hjälpa mig i skolan. Jag har skitjobbigt i skolan. Jag orkar inte. Inte jag heller. Du klarar det bättre utan mig, tror jag. Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du. Jag tror att jag ska gå över på andra sidan. Faktiskt. Känns det som. Men tänk på mig då. Tänk hur jobbigt jag har det. Jag mår inte heller så himla bra. När vi bor i sånt här hus. Mm. Då kan barnen springa här och gud vad jag längtar. Det känns så himla bra. Mm, så det där köket, det ser jag... Och det kan vi inte köpa, det kan vi inte köpa sånt. Jo, absolut. I de färgerna. Så gullig som du är. Ja. Ska du är värd allt. Ja, du är så allt cool. Fint. Åh, en sån, en bil. Det måste vi ha också. Tänk när jag kan stå på den här fina garageporten. Jajamän. Men så kan jag nog ta ut via firman, det tror jag. Absolut. Nej, men kolla här då. Mm. Gud vad jag här kan man göra någon form av utplats när man kan sitta och... sitta och grilla och mysa lite. Med alla våra barn. Hur många barn ska vi ha då? Ja, det får du bestämma. Det stämmer givetvis. Tre då vill jag. Tre vill du. Då, tre ska vi ha då. Vad fan sitter du här och dricker nu igen? Skit i det du, gå härifrån. Du är för fan full. Jag pluggar, ser du inte det? Jo, men jag går inte att plugga och sitta och dricka öl. Det går så jävla bra, ska du se. Det tror jag inte. Det tror jag. Du är för fan sjuk, hade jag varit där så hade jag sökt hjälp. Vad fan säger du? Om inte du hade tänkt att söka hjälp själv så kommer jag göra det åt dig. Det där kan jag fan inte ha det. Du pratar om dina jävla hus och... bilar och allt vad du sa, men så du sitter och dricker så här så kommer håll det inte bli något av dig. Håll käften för fan, jag orkar inte med ditt jävla tjat. Du kommer ju definitivt inte bli atomklyvare och kunna forska innan det som du sitter och pratar om. Helvete med det, fan jag hatar dig. Några jävla barn och ett jävla hus blir du inte i alla fall. Nej, men jag kommer ringa sjuken imorgon. Ja, gå nu, hej då. Du sabbar ju bara för dig själv. När du håller på så här. Och så jävla elakt blir du hela tiden också när du håller på och dricker. Ja. Välkommen Elisabeth. Ja. Tack. Ja, jag undrar varför du har sökt till mig, till oss här. Skulle du kunna berätta lite? Nej, men det är min mamma då som gick bort när jag var 15. Och ja. Hon tog livet av sig då. Ja, just det. Ja. Jag mådde skitdåligt och hon verkligen inte lyssna på mig, för jag sa till henne att hon skulle leva kvar för min skull och att jag motiverade henne till att leva kvar. Men hon sket ju det totalt. Ja, just det. Ja, Elisabeth. Jag ser också här i pappren att det har förekommit mycket drickande och så vidare, va? Stämmer det? Ja, du är inget du... Hur kände du då? Varför? Jag kände att jag hatar mamma. Ja, just det. Speciellt när jag dricker. Jag bara verkligen hatar henne. Det kommer såna stora ångestvågor inom mig när jag dricker. Okej, men Elisabeth, titta på mig. Titta här. Nej. Elisabeth. Det finns hjälp att få, så du vet. Elisabeth, var det tisdag igen och så
det här samtalet som vi brukar ha på tisdagen. Så är det någonting du vill ta upp, något du vill prata om, så är det bara till att köra. Ja, alltså jag var på stan igår. Och kollade på lite skor. Och vi köpte de här skorna. Och det fanns så mycket skor, så snygga skor. Jag ville bara ha allihopa. Men det fick bli de här röda. Men det jag skulle vilja prata om, det är det här jobbiga skiten. Som jag skulle vilja ta upp nu. Okay. Men Elisabeth, nu är det så här. Nu har vi suttit här i 40 minuter snart och pratat. Och du vet att vi har 45 minuter. Så nu har vi 5 minuter kvar att prata. Det gör vi inte om det drar lite. Vi har 45 minuter och du vet att det är så. Men jag skulle jättegärna vilja prata om det nu. Ja, då får du prata i 5 minuter. Om det som du vill prata om. Så får vi ta det med nästa samtal annars. För 45 minuter är det sagt. Och så är det. Ja, då kan vi lika gärna ta nästa. Jag får in inte på 5 minuter. Nej, men Elisabeth, har du inte börjat städa? Nej, det har jag inte. Jag vill inte städa. Jo, men nej, går det för jävla suppa. Städdag. Och sen inte det där vokabuläret. Ja, det är så jävla jobbigt. Du tjatar på mig hela tiden. Men idag är det städdag. Så är det. Elisabeth, hade inte du lovat att du skulle städa då? Ja, var det idag? Ja, men det ska jag göra. Jag går och hämtar sakerna direkt. Försöker lite sen. Tjena! Tjena, tjena! Gött! Återkom! Ja. Ja, jag tänkte vi starta igång, för jag är lite halvsugen att gå hem, kan man säga. Ja. Det kan vi börja med Elisabeth här då. Ja. Mm. Hur har det varit idag? Ja, det har varit samma veva att hon... Det här med hennes splitting som uppfattas så jobbigt på avdelningen och personalen. Ja, just det. Just det att hon... mot Carola då, att hon är så uppåt hela tiden och liksom framåt och vill hela tiden göra något med. Men jag är ju så jäkla trött, alltså vi måste, för att hon bara tycker att jag är en jävla häxa hela tiden. Det spelar ingen roll vad det än gör, så är jag en jävla häxa. Om ni kommer Daniel, om ni kommer Daniel. Mm. Ja, precis. Vi måste verkligen så här köra stenhårt nu alltså. Mm. Ja. För det går liksom inte. Nej, vi får helt enkelt se till att vi får gå igenom igen i gruppen då och se till så att alla håller och kör på samma sak helt enkelt. Ja, det är absolut nödvändigt, för det går liksom inte att någon... Det behöver inte vara några stora grejer, men bara små grejer så... Jag får bli ju jätteutåtagerande när jag säger någonting och sen ja, vi pratar med Daniel, så är det ju hela tiden. Det spelar ingen roll om jag ber henne gå och städa sitt rum, så tänker hon ju inte göra det förrän du kommer. Nej. Och jag menar... Ja, det funkar inte riktigt. Vi måste ta det med de andra också så att alla gör likadant nu då. Så vi verkligen stramar åt här ordentligt. Mm, ja, det är bra att ni påpekar det med och säger det till mig så att jag kan tänka lite extra på det när jag är där. Ja, precis. Mm. Men hur känns det för dig då liksom? Ja, jag har inte tänkt på det så direkt. Men nu när ni säger det så tänker jag ju, så känner jag ju igen det lite då. Man har fallit lite förut utan att tänka på det så. Mm. Men... Om vi går igenom personalgruppen och alla kör efter samma sak, så tror jag det kan bli bättre i alla fall. Vi får hjälpas åt jättemycket. Sen tror jag det är viktigt också då att vi liksom intalar oss själva där hela tiden, att det är omedvetet det hon gör. Det är inte liksom... För så kan jag ju känna ibland. Jag kan ju bli jätteirriterad på henne och tycker liksom. Men så får jag ju påminna mig då liksom, som du säger. Ja. Hon gör ju det inte medvetet egentligen. Men det var inte meningen det jag skulle... Det jag gjorde, alltså jag vet inte, jag menar ingenting med det. Okej, men då har vi rätt ut det då i alla fall. Jag har en liten sak till här innan du går. Och det är ett tips, flera tips på hur du ska kunna hantera din ångest när den kommer krypande då. Jag tycker att vi ska skriva ett kontrakt. Och i det här kontraktet ska du stå de här tipsen då. Och det ska du kunna ha till exempel på ditt rum. Och det ska du kunna titta på när du känner att den kommer krypandes. Och i kontraktet kommer det stå att du kanske kan ta ett glas vatten ifall du känner något. Du kan medverka i aktiviteter eller så kan du ringa till mig då. Och du får ju titta här och se om du tycker att det är någonting att ha. I så fall tycker jag att vi ska skriva under. Jo, men det känns bra. Jag tycker om dig, Daniel, för du verkar vara en väldigt bra
kontaktperson till mig, så att det känns helt okej att skriva under det här. Ja, det är ju trevligt att du säger så, men Carola är en minst lika bra kontaktperson som du heter. Mm. Alltså, vad är Elisabeth någonstans vi ska åka nu? Ja, hon är kvar på rummet där. Från. Alltså? Puss i mås något eller? Ja. Jag vill knacka på. Hej, du, bussen går nu. Och... Ja, men jag vet inte hur den är, jag orkar. Jo, men det, du orkar. Nej. Du har sagt att du ska följa med nu. Det går 5 minuter, så det är ju... Ja, men jag pallar inte. Men vi anser att du kan hänga med, att du är så pass pigg så att du klarar att hänga med. Och vi tror verkligen att du kommer att tycka om att komma ut lite. Så vad händer om jag inte följer med då? Ja, det är alltså, då kan du väl åka med utanför mig. Ja, ja. Ja, men vad tyckte du om bowlingen? Ja, men jag tyckte det var roligt. Jag är glad att jag följde med. Härligt, ja. Det var ju det vi sa. Att vi kände att du skulle åka med det. Det är roligt att hitta på lite saker ibland och inte bara vara på avbildningen. Så nu på onsdagar då ska vi köra lite aktiviteter. Okay. Det är inte alltid bowling då, utan det kan vara lite allt möjligt. Mm. Så då tycker vi att det är viktigt att du följer med på sånt. Mm, men det ska jag försöka göra. Ja. Kanon, då går vi in. Ja, just det. Ja. Mm. Okej. Jag har också läst i papperna här att, du, att det fanns incidenter där du drack mycket alkohol.